Tjena tjena, välkomna tillbaka till en ny video här på YouTube-kanalen. Och nu ska jag då visa er de topp 3 bästa Team of the Year-packen detta året enligt mig som kända YouTubers har fått. Jag kommer lämna deras kanallänkar nere i beskrivningen så ni kan gå in på deras kanaler, prenumerera och kolla in deras grymma videos. Jag har haft en hel del pack-openings nu under Team of the Year. Som sagt, nu är Team of the Year-säsongen över förra år. Alla packs har varit ute, alla Team of the Year-kort har blivit packade. Så jag hoppas ni gillar klippet. Om ni gör det, glöm inte att trycka på tummen upp. Hade vi kunnat slå över 40 likes på denna videon så hade det varit riktigt uppskattat. Jag själv har bara öppnat 2 packs under Team of the Year och det har båda varit 5K-packs. I mitt första 5K-pack så fick jag Inform 85-rated Koscielny. Så sålde honom för över 100K. Så ja, köpte ett 5K-pack, fick en spelare för 100K. Tänkte helt fel. Därefter öppnade jag ett 5K-pack till 2 dagar senare och fick TVS. Så kanske man ska köpa 5K-pack istället. Och mina 2 5K-packs har varit bättre än flera av hans 100K-pack. Så kanske ska man öppna 5K-packs istället. Man tjänar kanske på det. Vem vet. Man kan alltid prova i alla fall. Jag hoppas ni gillar packsen. Som sagt, tryck tumme upp. Prenumerera på min kanal om ni inte har gjort det än. Så ses vi i nästa video. Tjena. Är det en kvar nu tror jag? Eller är det sista? Är det sista? Ja! Fucking Diego Silva! But I don't think I can announce it. Actually, I might be able to announce it. Oh, we got one! No! We fucking did it! We did it! We fucking did it! We fucking did it! Oh, you bitch!